Snoken, vad är det vi gör idag? Idag tränar vi hårt så de andra ska bli jättenervösa. Ja, vi måste ju känna på grejerna. Fördelen vi har som vi känner är att tävlingen är ju alldeles strax. Så vi får faktiskt leka med gäddorna innan de har gått till de riktiga platserna. Ja. Så då kan vi se om de är hemma när vi kommer och ska skörda dem. Men det är svår dag, lågt vatten. Vi får se vad som händer. Det är bara undanflykter. Antingen så kan man eller så kan man inte. Ja, man får fiska bättre. Och vi kan alltid, och vi fiskar bättre. Ja. Nu kör vi. Okej, Pikefight. Snoken. Ja. Det är vi som är Team Svartsonke Sweden. Och vi har fått äran att komma in i den här tävlingen. Och vad ska vi göra? Prova lite beten idag. Lite träning inför vad som ska komma skall. Så känna av vattnet bara. Lite tidigt på säsongen. Månad kvar typ. Ja. Jag tror vi är helt rätt ute. Framförallt kommer vi få en indikation. Vi ska fiska nu på en av locationsarna som kommer vara under tävlingen. Och jag menar fan, vi har ju riktigt jävla tufft motstånd. Världsklassmotstånd idag sen. Det ska bli ruskigt inspirerande. Det är bara nära att få vara med i den här härliga klubben bland de här lirarna. Men det bästa ska ju få bli att spöa dem, eller hur? Ja, det är absolut bäst. För det ska vi göra. Ja. Det har du lovat mig. Ja, de ska sitta runt oss och... Ja, vi göra. Och vi ska stå där och kramas. Jag är så glad ut. Ja. Har du någon tid här? Nu ska vi fiska. Nu kör och se vi. vad som kommer. Testa beten, se vad som händer. Se framförallt om det är gräs inne på de här spotsen. Det är vad vi ska göra. Ja. Yes, let's do it. Det här är en square pusher. En liten slider som går ettrigt sida. Långkastande. Det går nästan egentligen inte att misslyckas med den här. Du kan fiska den precis hur du vill, när du vill och på vilket djup du vill beroende på hur du fiskar den. Liksom. Den går ganska grunt som den är. Men nu när det är så här kallt i vattnet, då kan det vara fruktansvärt effektivt att sätta en liten tail på den här. Alltså om du fiskar den här som den är nu, då går den så här. Sida liksom, sävligt. Eller om du fiskar en hårt så ställer den upp sig så här och flyttar väldigt mycket vatten. Det som är fiffigt med de här är att först och främst de är i solid ABS. Det vill säga att de här jävlarna, de går fan inte att ha sönder. Alltså. Så här ser den ut inuti. Det är ingen bly i den. Det är zink. Extra förstärkt. Det vill säga att de här jävlarna kan du inte dra ut. Det betyder att du kan fiska den här på havets starkaste fiskar i princip. GT, roasterfish, gäddor och såklart, maskis, hajar, kanske en blåval eller så. För den här pallar det mesta. Men nu ska jag visa hur man riggar den här ökan. I med fjäderringen sådär, helt sonika. Så. Alltså jag kan inte få det med måskrik, alltså jag är lite tänd på det alltså. Så. Nu får vi en kanontail här. Den här kommer gå grunt. Fan, ett sånt där riktigt hugg ska jag ha nu. Ja, häll ett slack och så bara så helt stopp. Bestämt. Bestämt. Ja, i stålbasen. Vad fan, den tog hela skiten. Slackhugg. Han bet av hela linan. Va? På riktigt. Jag har inget kvar. Slackhugget från helvetet alltså. Skämtar? Nej. Här är det som är kvar. Ja, men vad fan. Vilket jävla slack. It's a training day. Och där gick linan då. Han bet av hela skiten. Åh jävlar. Det är inget bra. Så körde du med? Square pushen med tailen. Ja, men Fiskade så här sakta, bara klick och så bara satte jag den och så klapp sa det bara. han har svalt hela skiten, det är ingen liten fisk. Fan. Kan jag säga. Det ligger här på ett flak där det bor stor fisk. Jag har ett långkast. Vi har hem den här square pushen med den här big tailen. Sakta. Jag har ett sakta vevstock, får ett slackhugg. Sätter kroken, känner bara ett knyck. Då har den väl vänt hela fisken så den får väl in hela tafsen och allting. Så det här är det som är kvar. Klassiskt bit av. Så nu har vi en stackars stor gädda som simmar omkring med en square pusher där inne. Men det är ju så, gäddfiske, det är inte mycket vi kan göra. Men vet, vi kanske får den där i nästa kast då. Så har vi en tillbaka square pusher. Oh, fan också!
Missar du igen? Värsta, kolla virveln. Fan. Ja, men det är bra. Du har kontakt med dem i alla fall. Jävlar vilken repa. Ja, min erfarenhet, jag har fått mina största gäddor på tävlingen och så har jag min favorit i McTail med Big Tail. Alltså för mitt största favoritbete alltså. Mycket stor fisk på det. Nej, fan också. Ja, den följer det. Ja, men det är bra. Söndag gubbe. Oh, shit, han missade betet och vände. Ja, vi checkar upp dem här bara för god tur. Så, det är gott. Där hade jag en stöt. Där igen. Där tog jag. Bra, Snocke. Kom tillbaka flera gånger. Kommer det. Fin gädda. Shit, Så jag är bäst av att ramla i snoken. Så stor var den. En romina. Ja, en liten, när jag börjar. Prickis heter han. Prickis. Snocke. Prickis och jag, vi är bästa kompisar. Hej hej. Nu får du simma tillbaka Prickis. Kom efter flera gånger innan han tog. Nafsa först ett par gånger, sen dum. Ja, parkfärd kommer det bli. Det kommer bli väldigt roligt. Det är en ära att få vara med det faktiskt. Med sådana duktiga fiskare framför allt. Stor utmaning. Ja, det ska bli spännande. Ja, bara vädergudarna tillåter bra väder, alltså för rätta förutsättningar för gädda. Gädda är inte bara att åka och hämta dem, det gäller att hitta rätt kål, fiska bra helt enkelt. Är det trögt så får man försöka experimentera olika beten, försöka fiska bättre, få dem till att hugga. För i min värld så finns det egentligen en tröga dagar, visst. Gäddorna hugger inte sanslöst varje dag, men jag tror mer beror på fiskarna också. Hitta rätta kål, det finns så mycket, oändligt mycket beten. Så det gäller att hitta rätta kålen bara för dagen, och har man inte de betena med sig som är för dagen, då kanske det är svårt. Alltså, min teori om hur vi ska, eller vad jag tror krävs av oss för att vi ska vinna Pikefight, är först och främst jäkligt bra lokalkännedom och försöka ha lite koll på väder och vindar några veckor innan det drar igång. Så att man liksom på en hum kan tänka sig hur fisken ställer sig. Liksom. För det är en av de viktiga nyckeldelarna i gäddfiske. Det är att kunna vattnet och förstå hur naturen beter sig i det området. Liksom. Jag tror att vi kommer gå ut så här. Vi har ju på alla de här vattnen så har ju vi lite fläckar där vi vet att det finns fisk. Eller generellt brukar finnas, och då pratar vi då fisk som kan ge oss en vinst. Men vi behöver även gå in och söka av de här platserna lite snabbt. Först och främst är det så här, man behöver ett par fiskar för att tro på det man gör fullt ut. Alla behöver det liksom. Visst fan kan man ligga och gnugga på en fläck i veckor tills man får ett hugg. Men faktoren är, när man tävlar, är att du vet ju att någon annan får fisk. Och här kommer vi få rapporteringar och det kommer bli stressmoment. Så att vi behöver ett par fiskar innanför rocken innan vi verkligen kan gå all in och köra det här riktiga klassiska pannbensfisket. Och då är det så här, det är så jävla lätt att fiska bort sig ibland. Och då är det viktigt att verkligen tro på det man gör. Därför är det perfekt att göra det vi gör idag. Vi är ute och tränar liksom, känner av, kolla betena som funkar och det. Så att vi verkligen kan lägga tid med rätt bete på rätt plats. Jävlar. Då kommer det vara grymt där. Nej, gick det loss? Nej, jag tar den eller? En bättre fisk. Jag tar den. En bättre? Nej, det kändes bara så, den gungade som fan. Jag bara drar styren hitåt. Fixar den? Jag tar fram här. Det blir det. Alltså utom en gös. Jävla grov och kort det var.
Ingen fara. Ja, förmiddagen var ju okej, Snoken. Okej, små bebisar. Men det blev ju lite mer action här helt plötsligt. Vi gjorde en omflytt och testade ett nytt lite djupare vatten. Och direkt smällde det på. Ja. 2 snabbar på en gång. Så att vår plan funkar bra. Vi hittar fisk. Och de är där vi tror att de ska vara också. Vi har inte direkt fått en stor. Vi var i kontakt med stor fisk på första stället. Men, Ja, en riktigt fin fisk där. ja, men du, visst fan känns det bra? Ja. De står ju fortfarande och trycker. Det är fullt med mask på dem. Tjong tjong, sa du. Bra gubbe. Ja, hörni. Vi kom ut, gjorde det vi skulle. Mer tänker vi inte förtälla er den här gången. Kolla i nästa avsnitt. Vi har några rockärmen att visa er. Och framförallt så behöver vi fiska lite bättre. Vi hörs.